Välkommen till Swedish Tales Easy Swedish. Det här är en plats där du kan lyssna långsamt, upprepa tydligt, härma naturliga meningar och lära dig svenska på ett lugnt sätt. Jag heter Caroline och jag är väldigt glad att du är här med mig idag. I den här lektionen kommer jag att tala på ett långsamt och enkelt sätt. Jag kommer att använda lätta ord och tydliga meningar. Jag kommer också att upprepa viktiga idéer så att du kan följa min röst. Öva på att prata och bli mer självsäker steg för steg. Idag ska vi öva på ett mycket användbart ämne. Hur man pratar om sin dag på svenska. Inte bara med 1 eller 2 ord, utan med hela, enkla meningar. Vad gör du efter att du vaknar? Vad brukar du göra på eftermiddagen? Hur spenderar du din kväll? Vad gör du innan du sover? I slutet av den här lektionen kommer du att ha många enkla meningar som du kan använda för att beskriva din egen dag på svenska. Det här ämnet är viktigt eftersom din dag är en del av ditt verkliga liv. Du känner redan till din dag. Du vet när du vaknar. Du vet vad du äter. Du vet vart du går. Du vet vad du gör hemma, på jobbet eller i skolan. Så du behöver inte tänka på svåra idéer. Du behöver inte prata om politik, historia eller komplicerade ämnen. Du kan börja med ditt eget liv. Det är ett av de bästa sätten att lära sig ett språk. När du pratar om din dag lär du dig användbar svenska för riktiga samtal. Du kan säga vilken tid du går upp, vad du äter till frukost, vart du går, vad du gör under dagen, hur du känner dig och vad du gör på kvällen. Kanske känner du dig trött, kanske känner du dig upptagen, kanske känner du dig glad, kanske känner du dig lugn. Alla dessa saker är enkla men väldigt användbara. Och kom ihåg detta. Du behöver inte prata perfekt. Du behöver bara börja. När du beskriver din dag om och om igen vänjer sig din hjärna långsamt vid svenska. Du börjar tänka på svenska. Du börjar använda hela meningar. Du slutar översätta varje ord i huvudet. Och det blir lättare att prata. Låt oss föreställa oss en enkel situation. Någon frågar dig: vad gjorde du idag? Om du övar med den här lektionen kan du svara med självförtroende. Du kan säga: jag vaknade 7:00. Jag tvättade ansiktet. Jag åt frukost. Sedan gick jag till jobbet. På eftermiddagen var jag upptagen. På kvällen lagade jag middag och tittade på en video. Det här är inte svårt. Men det är riktig kommunikation. Och riktig kommunikation är målet. Även om du är ensam kan du öva. Även om du inte har en svensk lärare kan du öva. Även om du är blyg kan du öva
tyst hemma. Du kan prata med dig själv. Du kan spela in din röst. Du kan lyssna igen. Du kan upprepa samma meningar imorgon. När du inte vet vad du ska säga, ställ enkla frågor till dig själv. Vilken tid vaknade jag? Vad åt jag? Vart gick jag? Vem pratade jag med? Vad gjorde jag på kvällen? Hur kände jag mig idag? De här frågorna hjälper dig att bygga meningar. De hjälper dig att komma ihåg ord. De hjälper dig att prata utan stress. Du kan öva på morgonen genom att prata om gårdagen. Du kan öva på kvällen genom att prata om idag. Du kan till och med öva i bara 2 eller 3 minuter. Det viktiga är inte att skapa perfekta meningar. Det viktiga är att prata. Använd den svenska du redan kan. Håll det enkelt. Gör små meningar. Och fortsätt. 1 mening idag. 2 meningar imorgon. Ett kort stycke nästa vecka. Lite i taget kommer du att bli starkare. Så nu börjar vi tillsammans. Långsamt, tydligt, ord för ord, mening för mening. En användbar svensk mening i taget. Morgon. Låt oss börja med den första delen av dagen. Morgonen är en bra tid att öva svenska eftersom många saker händer i samma ordning varje dag. Du vaknar. Du går upp ur sängen. Du tvättar ansiktet. Du borstar tänderna. Du äter frukost. Du gör dig redo. Sedan börjar du din dag. De här handlingarna är enkla, men de är mycket användbara när du pratar. Nu ska vi öva på några morgonmeningar. Lyssna noga. Upprepa långsamt om du vill. Nu börjar vi. Jag brukar vakna klockan 7. Vissa dagar vaknar jag tidigare, runt 6:30. När jag har många saker att göra försöker jag gå upp tidigt. Om jag sover sent på natten känner jag mig trött på morgonen. Ibland ligger jag kvar i sängen i några minuter. Jag tittar upp i taket och tänker på min dag. Sedan tar jag ett djupt andetag. Jag sträcker på armarna och benen. Efter det sätter jag mig långsamt upp. Sedan går jag upp ur sängen. Jag går till badrummet. Jag borstar tänderna noggrant. Jag borstar tänderna i ungefär 2 minuter. Sedan tvättar jag ansiktet med kallt vatten. Kallt vatten hjälper mig att vakna. Vissa morgnar tar jag en snabb dusch. Jag duschar när jag känner mig sömnig eller trött. När jag duschar lyssnar jag ibland på lugn musik. Ibland lyssnar jag på en svensk lektion medan jag gör mig redo.
Efter duschen torkar jag mig med en handduk. Sedan väljer jag mina kläder. Jag tycker om att ha rena och bekväma kläder. Om jag stannar hemma har jag på mig något enkelt. Om jag går till jobbet, skolan eller ett möte har jag på mig något finare. När jag har klätt på mig går jag till köket. Jag förbereder en enkel frukost. De flesta morgnar äter jag ägg, rostat bröd eller frukt. Ibland äter jag gröt när jag vill ha något varmt. Om jag har extra tid gör jag en omelett. Jag dricker kaffe på morgonen. Vissa dagar dricker jag te istället. Det känns lätt och lugnt. Medan jag äter frukost tittar jag ibland på en kort video. Ibland läser jag meddelanden på min telefon. Men på lugna morgnar använder jag inte min telefon. Jag sitter bara, äter långsamt och lyssnar på ljuden utanför. Jag tycker om att höra fåglar på morgonen. Innan jag lämnar huset kontrollerar jag min telefon. Jag tittar på klockan. Jag läser mina meddelanden. Jag kollar min kalender. Jag tittar för att se om jag har ett möte, en lektion eller en tid. Sedan förbereder jag min väska. Jag lägger min telefon i väskan. Jag lägger min anteckningsbok i väskan. Jag tar mina nycklar. Jag tar min plånbok. Jag tar också en flaska vatten. Innan jag går ut ser jag mig omkring i rummet. Och jag ser till att jag har allt jag behöver. Sedan tar jag på mig skorna. Jag öppnar dörren. Jag går ut. Och min dag börjar. Min morgonrutin. Nu ska vi öva skuggning med en kort berättelse om morgonen. Först lyssnar du på meningen. Sedan pausar du videon och upprepar den långsamt. Försök att härma rytmen. Försök att tala tydligt. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara öva. Är du redo? Då börjar vi. De flesta morgnar vaknar jag vid ungefär 7. På hektiska dagar vaknar jag lite tidigare. När jag öppnar ögonen ligger jag kvar i sängen en kort stund. Jag tänker på vad jag behöver göra idag. Sedan sträcker jag på armarna och benen. Jag gäspar, tar ett djupt andetag och går långsamt upp ur sängen. Efter det går jag till badrummet. Jag borstar tänderna noggrant. Jag försöker borsta tänderna i 2 minuter. Sedan tvättar jag ansiktet med kallt vatten. Kallt vatten hjälper mig att känna mig fräsch och vaken.
Om jag fortfarande känner mig sömnig tar jag en varm dusch. Ibland lyssnar jag på lugn musik medan jag duschar. Ibland lyssnar jag på en kort svensk lektion. Det hjälper mig att börja dagen på ett lugnt sätt. Efter duschen torkar jag mig och tar på mig rena kläder. Jag tittar i spegeln och fixar håret. Sedan går jag till köket. Jag förbereder en enkel frukost. De flesta dagar äter jag rostat bröd med smör eller sylt. Ibland äter jag ett ägg eller lite frukt. Jag dricker också kaffe på morgonen. För mig gör kaffet att morgonen känns komplett. Medan jag äter frukost sitter jag nära fönstret. Jag tittar ut och ser på gatan. Ibland hör jag fåglar sjunga. Jag tycker om den där lugna stunden innan dagen blir hektisk. Innan jag lämnar huset kontrollerar jag min telefon. Jag tittar på klockan. Jag kollar mina meddelanden. Jag tittar på mitt schema för dagen. Sedan packar jag min väska. Jag ser till att jag har min telefon, min plånbok, mina nycklar och min anteckningsbok. Ibland tar jag också ett litet mellanmål eller en flaska vatten. Till sist tar jag på mig min jacka. Jag tar på mig mina skor. Jag öppnar dörren. Och jag lämnar huset för att börja min dag. Sista övningsmeningarna. Nu ska vi öva några sista meningar tillsammans. Lyssna först. Sedan upprepar du efter mig. Varje morgon är inte likadan, men jag tycker om att ha en enkel rutin. När jag övar svenska på morgonen känner jag mig redo för dagen. Jag behöver inte lära mig allt på en gång. Jag blir bättre långsamt och jag är stolt över mina framsteg. Jag kommer att fortsätta öva varje dag. Eftermiddagen. Nu fortsätter vi med eftermiddagen. Eftermiddagen är den mellersta delen av dagen. För många människor är detta den mest hektiska tiden. Vissa människor arbetar. Vissa människor studerar. Vissa människor är hemma och tar hand om huset, barnen eller familjen. Oavsett hur din eftermiddag ser ut kan du fortfarande använda svenska. Du behöver inte ett långt studiepass. Till och med 5 minuter kan hjälpa. Du kan lyssna medan du promenerar. Du kan upprepa en mening medan du lagar mat. Du kan läsa ett kort stycke under en paus. Lite övning är fortfarande övning. Nu ska vi lära oss några användbara meningar för eftermiddagen. Upprepa långsamt efter mig. Efter lunch fortsätter jag vanligtvis mitt arbete.
Ibland känner jag mig lite trött efter att ha ätit. Jag kollar mina mejl och svarar först på de viktiga. Jag läser meddelanden från mina kollegor, klasskamrater eller vänner. Vissa eftermiddagar har jag ett möte. Ibland pratar jag med min chef, en kund eller en lärare. Och vi pratar om uppgifter, planer och problem. Om jag arbetar hemifrån sitter jag vid mitt skrivbord. Jag öppnar min laptop och börjar arbeta. Jag försöker fokusera på en uppgift i taget. Ibland skriver jag en rapport. Ibland förbereder jag en presentation. Ibland studerar jag eller gör läxor. Jag tittar också i min planeringskalender. Jag ser vad jag behöver avsluta innan dagen är slut. Runt 3 brukar jag ta en kort paus. Jag reser mig upp och sträcker på kroppen. Jag dricker vatten eller gör en kopp te. Om jag är hungrig äter jag ett litet mellanmål. Kanske äter jag frukt. Kanske äter jag en kaka. Kanske äter jag en bit bröd. Om jag har tid går jag ut på en kort promenad. Frisk luft hjälper mig att må bättre. Till och med 10 minuter utomhus kan ge mig mer energi. Om vädret är bra promenerar jag nära mitt hem. Ibland sitter jag i solen några minuter. När jag har fri tid på eftermiddagen övar jag svenska. Jag lyssnar på en kort podcast. Jag läser en enkel text. Jag tittar på en långsam svensk video. Jag försöker förstå huvudidén. Jag oroar mig inte om jag inte förstår varje ord. Jag upprepar användbara fraser högt. Det hjälper min mun att vänja sig vid svenska. Det hjälper mig också att tala tydligare. Shadowing är mycket hjälpsamt för uttalet. När jag härmar talaren känner jag mig mer självsäker. Innan jag avslutar mitt arbete tittar jag på vad jag har gjort klart. Jag skriver ner mina avslutade uppgifter. Jag skriver också ner vad jag behöver göra imorgon. Det hjälper mig att hålla ordning. Ibland skriver jag ett nytt svenskt ord i min anteckningsbok. Jag skriver ordet. Jag skriver betydelsen. Sedan gör jag en enkel mening med det.
Innan eftermiddagen är slut går jag igenom mina anteckningar. Jag läser i min svenska anteckningsbok i några minuter. Det hjälper mig att komma ihåg det jag har lärt mig. Och lite i taget blir svenska lättare för mig. Min eftermiddagsrutin. Nu ska jag berätta en kort historia om min eftermiddag. Du kan lyssna först, sedan pausar du och upprepar efter mig. Försök att härma hastigheten, rytmen och känslan i meningarna. Detta kallas shadowing. Shadowing är ett mycket bra sätt att öva både tal och hörförståelse samtidigt. Nu börjar vi. Efter lunch går jag vanligtvis tillbaka till mitt skrivbord och fortsätter mitt arbete. Först kollar jag mina mejl. Sedan tittar jag på min lista över uppgifter för eftermiddagen. Jag väljer den viktigaste uppgiften och börjar med den. Vissa eftermiddagar har jag ett online-möte med mitt team. Vi pratar om arbetet som vi avslutade på morgonen. Sedan pratar vi om vad vi behöver göra härnäst. Våra möten är vanligtvis korta. De varar ungefär 20 eller 30 minuter. Efter mötet tar jag en liten paus. Jag reser mig upp och sträcker på ryggen. Sedan går jag till köket. Jag gör en kopp te eller kaffe. Jag dricker den långsamt nära fönstret. Ibland tittar jag ut och vilar ögonen en stund. Om vädret är fint går jag ut några minuter. Frisk luft hjälper mig att känna mig pigg igen. När jag har lite ledig tid på eftermiddagen övar jag svenska. Ibland lyssnar jag på en enkel svensk podcast. Ibland läser jag en kort berättelse. Ibland tittar jag på en långsam svensk video. När jag hör en användbar mening pausar jag. Sedan upprepar jag meningen högt. Jag försöker härma talarens röst. Jag försöker härma rytmen. Det hjälper mig att tala mer naturligt. Det hjälper mig också att förstå svenska bättre. Innan jag avslutar mitt arbete skriver jag en kort anteckning om min dag. Jag skriver vad jag har gjort klart. Jag skriver vad jag fortfarande behöver göra imorgon. Sedan skriver jag en enkel mening på svenska om hur jag känner mig. Till exempel, jag avslutade mitt arbete idag och jag känner mig glad. Eller,
Jag var trött idag, men jag övade ändå svenska. Det hjälper mig att tänka på min dag. Nu är det din tur. Pausa lektionen en stund. Försök att prata om din eftermiddag. Du kan använda korta och enkla meningar. Vad brukar du göra efter lunch? Går du tillbaka till jobbet? Går du till skolan eller en lektion? Stannar du hemma? Vilar du? Studerar du? Tar du hand om din familj? Skriv 3 eller 4 meningar om du vill, eller säg dem högt. Oroa dig inte för misstag. Målet är inte perfektion. Målet är att öva. Kvällen och natten. Nu ska vi prata om kvällen. Kvällen är den tid då dagen blir lugnare. Många människor kommer hem, äter middag, vilar och förbereder sig för att sova. Det är också en bra tid att öva svenska eftersom du kan prata om din dag. Låt oss upprepa några användbara meningar för kvällen. Jag kommer hem runt klockan 6 på kvällen. Jag tar av mig skorna när jag kommer in i huset. Sedan sätter jag mig ner några minuter och vilar. Ibland lyssnar jag på musik efter jobbet. Ibland tittar jag på en kort video eller på nyheterna. Om jag känner mig trött vilar jag innan jag lagar middag. Jag förbereder något enkelt till middag. Ibland lagar jag mat hemma. Ibland beställer jag mat. Jag äter middag med min familj. Vi sitter vid bordet och pratar om vår dag. Vi delar små berättelser. Vi pratar om arbete, skola, mat och planer. Efter middagen städar jag bordet. Jag diskar. Jag städar köket. Ibland tar jag en kort promenad efter middagen. En promenad hjälper mig att slappna av. Innan jag går och lägger mig tycker jag om att göra något lugnt. Och jag läser några sidor i en bok. Ibland lyssnar jag på lugn musik. Ibland lyssnar jag på en långsam svensk lektion. Sedan duschar jag. Jag borstar tänderna. Jag förbereder mina kläder för nästa dag. Jag kollar min telefon en sista gång. Sedan lägger jag undan telefonen. Jag går och lägger mig runt 22:30 eller 23:00. Innan jag somnar tänker jag på min dag. Jag frågar mig själv: vad gjorde jag idag? Vad lärde jag mig idag? Hur kände jag mig idag?
Sedan stänger jag ögonen och vilar. Nu har du lyssnat på en komplett daglig rutin. Du har lyssnat på morgonen, du har lyssnat på eftermiddagen, du har lyssnat på kvällen och natten. Nu vill jag att du försöker själv. Berätta om din egen dag på svenska. Börja med morgonen. Vilken tid vaknar du? Vad äter du till frukost? Vart går du? Sedan pratar du om eftermiddagen. Vad gör du efter lunch? Arbetar du? Studerar du? Tar du en paus? Sedan pratar du om kvällen. Vad gör du efter middagen? Tittar du på något? Läser du? Går du och lägger dig tidigt eller sent? Du kan prata om idag. Eller så kan du prata om en vanlig dag i ditt liv. Håll dina meningar enkla. Använd ord som du redan kan. Prata långsamt. Och viktigast av allt, fortsätt. Grattis till dagens arbete. Du har övat på en komplett daglig rutin. Du har lyssnat noggrant. Du har upprepat användbara meningar. Du har lärt dig ord för morgon, eftermiddag, kväll och natt. Och viktigast av allt, du har använt svenska i verkliga livet. Det är verkliga framsteg. Du lär dig inte bara svenska från en bok. Du använder svenska för att prata om dig själv. Det är mycket viktigt. Kom tillbaka till den här lektionen igen. Lyssna igen. Upprepa igen. Och varje gång försök att lägga till 1 eller 2 nya meningar i din egen berättelse. Lite i taget kommer det att kännas lättare att prata svenska. Det här är Swedish Tales. Jag heter Caroline och jag är stolt över det arbete du har gjort idag. Fortsätt lyssna, fortsätt upprepa, fortsätt prata och fortsätt tro på din resa med svenska. Vi ses i nästa lektion. Tack för att du lärde dig svenska tillsammans med mig.